Välkommen också till en ny video på kanalen. Den här gången har vi någonting sjukt kul. Vi har äntligen topp 100 rewards den här gången. Men innan vi dyker in där får vi inte glömma bort att prenumerera. Hjälp mig till 86 000 följare och sen framförallt 100 000. Alltså hjälp mig och det är snabbt. Nu, gör det nu. Glöm inte bort att likea videon, glöm inte bort att följa mig på Instagram. Glöm inte bort 154 varje fredag 18.00 så är det en ny video. Glöm inte bort det, alltså då gör ni bort det helt enkelt. Men vi har som sagt topp 100 rewards på Olivers konto. Oliver har öppnat hans konton förut. Han finns länkad i beskrivningen till hans Twitter. Vi följer honom. En väldigt ung och väldigt, väldigt duktig FIFA-spelare som faktiskt fick 30-0 den här gången. Vilket är helt insane. Vi kan kolla här vilket lag han har först. Och det är de här. Dalglish, Messi, Zidane. Alltså det är inte världens lag. Han kör med Mahrez 88 och sådär i sitt lag. Det är inte världens pay-to-win-lag. Det är sjukt kul att se att han får så bra resultat. Och ja, Dusan Rivers tror att det finns 125 kopax. Det ser ut som det, ja. Och sen är det 100 kopax och så vidare. Men framförallt 5 player picks och ett emot weak pack. Men det ska vi tyvärr inte öppna. Men det finns där ändå. Det finns där och nosar. Och vi ska köpa tradable 125 kopax. Och det kan vara ganska smart eftersom det är massa future stars ute och så vidare. Ni har även sett Team of the Week när jag visade det i min senaste video. När jag gjorde med mina belöningar och så vidare. Så att det är Di Maria och det är Lukaku, Firmino och så vidare. Men så var 125 kopax där. Och står vi för Champions nu. Så ska vi se vilken plats han kom på topp 100. Och det är plats 45. Han är över plats 50. Ah. Och det är plats 45, det är över plats 50. Så jag tror att det är 5 playpicks och inte 4 stycken, vilket är sjukt nice. Och yes, 5 playpicks, ett ultimat mot weakback. Det är 300 kopax och det är 150 000 mynt, vilket är nice. Förhoppningsvis får vi någonting nice så att han får schyssta upgrade till sitt lag. Alltså det har varit det ultimata. Men vi ser här 5 stycken playpicks. Det är synd att det inte är det bästa till mot weak just nu. Men det är ändå nice liksom, 5 playpicks. Alltså det är fina grejer. Men då tar vi och kör då. Kan vi få Roberto Firmino som är den bästa den här veckan? Kom! Kom igen nu, första playpicken var för någonting. Och det är Cazorla och Cazorla. Men det är ändå en bra start, helt okej start. 86 rated, helt okej. Jag tror även att vi kommer göra 86 plus upgrade i den här videon också, vilket är sjukt nice. Men samtidigt Cazorla första packet. Fint, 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 kan vi dock öka rating nu, det har varit intressant. Spelar val nummer två, har vi en 84 rated Caputo kommer där i slutet. Då kör vi på Caputo då. Han är också rated. Det är det bästa kortet. Men kom igen nu. Det är dags att leverera. Lukaku, Di Maria, Firmino. Oh, Parejo 88 rated. Fin rating, let's go. Så vi tar Parejo där och vi har 2 playpicks kvar. Och 88 är den näst högsta ratingen. Men jag tror det finns typ 4 eller 3 spelare som har 88 rating. Vi kör näst sista nu då. Vad har vi för någonting då? Kom igen då. Och vi har, oh, Tejes. Ej, Alex Tejes är sjukt bra. Den är tredje bästa den här veckan. Den där är riktigt nice att vara faktiskt. Och det är klart vi ska välja honom. Det där är sjukt nice. Så en 88 rated, en 87. Och så kanske vi avslutar nu med Firmino. Eller med en Immobile som är högst rated. Kör vi då sista playpicken då. Någonting nice. Kom igen. Och vi har, åh, Loris 89. Okej. Wow, det här är ändå bra. Loris 89, jäklar. Loris, Tejes, Parejo, Cazorla och Caputo. Alltså det där måste ni se väldigt, väldigt bra med tanke på veckans Team of the Weekend. Vi skickar ner till klubben och då ska vi alltså ta upp den här 4 stycken pack just nu. Och förhoppningsvis är det bra, eller det är ju bra packs, men förhoppningsvis är det bra innehåll i dem också. Kanske en future star, kan det vara en Jao Felix kanske som är sjukt dyr. Men 300 kopax, 125 kopax. Vi börjar med 100 kopaxen då. Då kör vi, kom igen nu. Någonting nice nu. Vi börjar bra, kan det vara en ikon eller någonting? Det var sjukt nice. Kan vi börja med walkout, kom igen. Och vi kommer ha, ja, vi har en walkout. Vad är det för walkout? Det är en vanlig walkout. Det är Tyskland. Det kommer vara en centimeter. Toni Kroos. Ja, ah, men jag tar det. Toni Kroos. Alltså helt okej. Okay. 88 rated. Är det någonting bakom Toni Kroos? Nu ska vi kolla. Någonting bakom. Och vi har så mycket som ingenting. Bara massa tyskar där som inte alls var högt ratade. All right. Ansaldo över där. Vi diskardar den. Och så fortsätter vi då. Kör vi nästa underback. Kom igen nu. Nästa underback. Kan det vara en till back-to-back walkout? Kan det vara specialkort nu då? Kom igen då, vad har vi för någonting? Och det är ett Champions League-kort, yes det är det. Walkout också. Mahrez kommer det vara, höger inte Mahrez. Tråkigt alltså faktiskt, 84 rated Mahrez. Det är walkout men det är sjukt tråkigt. Jag vet inte om det ens kan vara någonting bakom Mahrez heller. Ska vi se vad det är för någonting. Och det är, ja det är en inform faktiskt. Ginsek, Mahrez, ja ingen höjdare tyvärr. Så vi sparade klubben. De där gubbarna snabbt säljer vi. Så har vi 2 packs kvar nu då. Och ska vi se om vi ska åt 6 plus eller inte, det är frågan. Men näst sista underkopacket nu då. Eller näst sista packet. Och det var vårt sista underkopack. Är det någonting fint nu då? Kom igen då. Vad för någonting? Och det är en inform walkout. Okej, okay. Vilket land? Spanien.
centimeter en Santika Sorla kommer in och sex rated. Det är nog nice. En ni får walka. Det kan vara vilken guldspelare som helst bakom Santika Sorla nu. Ska vi kolla nu. Har vi någonting bakom Casorla? Har vi någonting nice? Oh, Handanovic också. Alltså, det har faktiskt varit bra pax. Till skillnad om man kollar på mina pax och så vidare som var tidigare, så det är faktiskt väldigt, väldigt bra. Dubletter ingenting. Men alltså, två walkat tillsammans, det är nice. Kan vi få en walkat i det sista packet, i 125-packet? Kom igen nu, han behöver alla coins han kan få. Oliver, nu kör vi. Sista packet, har vi en future star? Kom igen, det har vi inte. Men det är walkat i varje pack. Och nu är det walkat från Uruguay. Och det kommer vara forward och det kommer vara Cavani och inte Suarez. Men låt oss rita Cavani. Det är en walkat igen. Det kan vara någonting nice bakom nu också. Kom igen då, bakom Cavani. I det sista packet. Och vi har Verratti också. Titta där. Jättebra ju. Jättebra. Det är ändå väldigt bra 100-kupack. Så framförallt väldigt bra. Eller inte framförallt 100-kupack. Alltså jag måste ändå säga att det här har varit nice. Visst, det är topp 100 och vill man ha topp grejer. Men bra player picks. Det var bra 100-kupack. Det var walkouts. Alltså man får ihop ganska mycket coins ändå. Men nu ska jag kolla med Oliver om vi ska upp 86 plusan. Eller om man känner sig ganska nöjd. Och som ni ser så blir det 86 plus. Men titta vad Oliver lämnar in. Han lämnar in Walker. Röd player pick 86 rated. Alltså jättebra kort. Han lämnar in Haaland också. Som är ett nice kort såklart, men kanske inte så användbar. Men han lämnar in Parejo 88, Goretzka 86 och ja, men framförallt är det Walker. Och ja, vi ska lämna in det här. Så nu jäklar kör vi 86 plus. Han skriver så här: använder det ingen ändå så bör vara lugnt. Ja, men då så. Då tar vi lämnar in det här. 86 plus nu alltså. Då ska vi ta och se vad det blir för någonting nice nu. Vi har ändå haft bra playpicks i mitt tycke och bra packs än så länge. Men 86 plus nu då. Kan det vara någon sjuk spelare? För nu är det alla i form som varit sedan tidigare. Kan det vara Ronaldo, Messi, Mbappé, Neymar? Vad kan det vara? Nu kör vi. Kom igen Oliver! Vad har vi för någonting? Och det är 386 ratade. Ja, kom, vill du se här? Santi Cazorla, Luis Alberto, Nkolo. Fula killar, men första snubben, fin kille. Han har redan. Ja, det blir inget. Nej. Ja. Det blir väl Alberto? Rån, tack så varmt för att du öppnar. Ja, det är bara att välja vem som helst. Luis Alberto får vi ta och välja det. Och ja, det är verkligen ett litet rån där på 86 plus. Men det är en riktig jäkla gamble där i alla fall. Men jag tycker som sagt att det var bra packs innan dess och framförallt playpixen och sådär. Men vill ni se mer topp 100 packs och så vidare nu bland annars rewards, skriv i kommentarerna eller lämna en like så att jag vet. Jag tycker att det är som sagt att det är sjukt kul att öppna det här. Och stort tack Oliver, och gå in och följ hans Twitter som finns länkad i beskrivningen för att inte missa någonting från honom. Och ja, tack för att du kollade med Vinus, syns vi nästa. Ni är maskiner. Vi får så bra, så hörs vi sen. Hejdå!